Vem sa någonting om någon ny bil? Du gjorde det. En ny bil är en urusel idé. Idag ska vi titta på begagnade fordon. Vill du att vi köper en gammal bil? Begagnad! Vi köper inte någon smutsig gammal bil som luktar äckligt. Jo, det gör vi. Under första året kan bilens värde sjunka med mer än 20%. Va? Jag vill inte förlora de där härliga procenten. Ett begagnat fordon emellertid är mycket bättre på att behålla värdet över tid. Då är den äckliga lukten värt det. Nå, är vi överens? Visst, vi köper en gammal äcklig bil. Kan vi gå till bilfirman och få det undanstökat? Liten! Ni är inte redo att träffa säljaren. Jag tror att vi kan hantera en bilförsäljare, hörru. Bil! Bilförsäljare är de lömskaste ormar som någonsin krälat på jorden. Taskigt. Lugna dig! Det vill bara män och kvinnor som utför sina jobb. De är fienden. Därför behöver ni lära er de tre viktiga reglerna vid bilinköp. Nummer ett. Tillåt aldrig säljaren att mäta en. Jag förstår. Du vill alltså inte att säljaren ska få veta hur kort du är. Ska du använda stylter eller något sånt? Jag har inget med längd att göra! Mäten är processen när bilförsäljaren ställer frågor för att ta reda på hur mycket pengar han kan klämma ur en. Svara aldrig på några frågor. Jag stänger igen läpparna. Regel nummer två. Acceptera aldrig säljarens första erbjudande. De kan alltid gå lägre. Gå aldrig med på att köpa bilen förrän man känner doften av desperation. Vi vet mycket väl hur desperation doftar. Vi känner den från dig hela tiden. Regel nummer tre, och det är den viktigaste. Var aldrig rädd för att gå iväg. Jag är inte rädd för att gå iväg från någonting. Spann in det här. Wow. Han gjorde det. Han använde benen och fötterna och gick iväg. Det där är vad jag kallar ett bra gå iväg. Det verkar som ni är redo att träda in i bilförsäljningens farliga värld. Titans, go! Köp ett begagnat fordon! Kom ihåg reglerna, Titans, och glöm aldrig, bilförsäljare är skurkar. Det där är bara fördomar, Robin. Hejsan, Titans. Dr. Jus! Jag borde förstått att en skurk som du skulle börja med den här sortens kriminella verksamhet. Åh, nej, du missuppfattar. Jag har gett upp mitt brottsliga liv för att fokusera på min stora passion. Att sälja begagnade fordon. Jag har alltid dragits till romantiken kring det. Åh, det var underbara nyheter, Dr. Ljus. Plus att det låter mig gottgöra alla mina missgärningar genom att donera all min vinst till utsatta barn. Det är ju bara helt otroligt snällt. Just det! Så snällt, så underbart! Det är lögn! Han försöker bara lura oss att betala överpris för en bil! Ge honom bara en chans, Robin. Så, ni är ute efter ett fordon. Hur länge har ni letat? Åh, min herre, vi är... Svara inte på det! Vi tänker inte låta dig mäta oss. Nej, vi säger inte hur gärna vi behöver bilen. Du kommer aldrig få veta att vi kan betala den med kontanter på en gång! Under inga omständigheter kommer jag berätta att Robin är adopterad av miljardären Bruce Wayne. Jag tror på att bygga långsiktiga kundrelationer. Idag ska ni få ett schysst pris på en schysst bil. Jag lovar. Alltså, det får vi nog se.